över knäknypet 2 plus 50. Vänster 3 över krön 40. Krön till höger 2 över krön. Till höger 4 minus över krön. Djupen 40. Till vänster 2. Höger 4 plus över krön. Till vänster 4 50. Höger 3 minus djupen. Till vänster 2 minus 80. Krön 120. Höger 5 djupen 3. Till vänster 4 minus över krön. Till höger 3 60. Höger 5 över krön 60. Vänster 3 100. Höger 2 plus 100. Vänster 3 minus 120. Vänster 2 minus över krön 100. Krön 200. Sen är det krön till höger 2. Lång och djuper 100. Höger 2 plus halv långt öppnar över krön 80. Vänster 5 över krön 60. Till vänster 2 plus extra lång 120. Höger 4 över krön, varning ner 50 till öppen vänster 1. Varning ner 50 till öppen vänster 1. 60. Krön 40, höger 4. 60. Vänster 4 plus, halv långt, 180. Höger 6 över krön 60. Till vänster 3 minus. Till höger 6 över krön 50. Vänster 5 minus över lyft 50. Till höger 4 minus över krön 60. Höger 5 upp till vänster 4 över krön 50. Dubbelvarning, krön 60, hårnål höger plus. Djupen, omgående öppen vänster 1. Omgående öppen vänster 1. 40. Till vänster 2 som djupen. Och hårnål höger plus. Till hårnål höger plus. Vänster 4. Krön ner 60. Höger 2 halvlång. Ner 50. Till varning, tvär hårnål vänster. Tvär hårnål vänster. 80. Vänster 5 över krön lång 120. Höger 5 över krön till krön 300. Krön 120. Vänster 5 120. Vänster 5 över krön 120 till öppen vänster 1. Upp 50. Till höger 5 och krön vänster 5 100. Höger 4 plus 60. Vänster 6 upp till vänster 5 över krön 60. Till vänster 4 plus extra lång 60. Varning. Höger 2 plus öppnar volymen. Till vänster 5, 60. Varning smal. Vänster 1 upp över krön. Till höger 2 minus smal. 80. Höger 2 minus 80. Vänster 5, 120. Vänster 3 plus, djupen smal. Till höger 2 plus. 80. Höger 5 minus, 80.
öppna. 40 till vänster 5. 50 och höger 2 plus över krön. Till höger 5. 60 över krön. Till höger 5 minus. Till vänster 4. 40. Varning kort höger 1. Kort höger 1. Till öppen vänster 1. Till öppen vänster 1. Till höger 650.